Vi se hur vi kan använda Tony, köra inställningar där. Så om ni startar upp Tony så finns det lite inställningar vi kan göra för att vi ska få lite bättre vy. Så om ni går till view här så kan ni se till att assistant är klickat. Files kan också vara iklickat. Så kan vi se filsystemet. Nej, men det är väl det viktiga för tillfället. Längre in i kursen när vi jobbar med något som heter funktioner, då kan det även vara att ha stacken, kan man klicka i då. Så då ser man att det finns olika vyer här. Men det kommer vi till senare. En annan som inte direkt är hjälpbar, men om man har heap iklickat också, kan man använda den för att få en lite djupare förståelse för vad som händer när vi kör koden. Men det blir lite svårare att hänga med. Så ibland kan man vilja testa och aktivera heap. Bara för att se hur det blir. Vi kan kolla på det. Men det är väl de viktiga inställningarna som vi vill göra. Ja. Så nu, bara för att testa, så går jag ner till en av mina Python-filer. Så ni får se hur det ser ut. Så öppnar vi upp den. Så har vi lite Python-kod. Så nu finns det två sätt att köra den här koden. Ett sätt är att vi bara klickar på den här play-knappen. Och då körs programmet här nere i vårt shell, här vårt terminal. Så när vi kör programmet så kommer vi interagera med det här nere. Så nu står det, skriver vi in ett siffra mellan 0 och 10. Så skriver vi 3. Och då skriver den ut, hej, av någon anledning. Jag kommer inte riktigt ihåg vad den här koden gör. Men ja, det var som sker i alla fall. Och sen avslutas programmet. Andra sättet. Eller nu kan vi se att det händer inte så mycket här borta. Det är bara det. Utan de här delarna, de kommer in när vi kör det med det där krypet istället. När vi då ska debugga koden. Så skillnaden då mellan play-knappen är att då körs all kod på en gång uppifrån och ner. Bara körs allt. Medan om vi använder oss av krypet, debuggern, då kommer vi bestämma. Så då pausas koden på första raden. Och sen kan vi då välja gå vidare och exekvera nästa rad. Exekvera nästa rad. Så då gör vi det en rad åt gången exekverar vi det. Så då kan vi få lite mer förståelse vad det som händer i koden. För vi kan se var vilken rad vi är på nu. Och vad sker då när vi exekverar den här raden. Och här kan vi se lite information om vad som sker i bakgrunden när vi exekverar koden. Så här importerar vi annan kod så vi hämtar in det. Så här finns det då lite olika knappar. För tillfället kan ni använda er av step into eller step over. Båda funkar lika. Nej, step into är bättre att använda så här. Sen längre fram när vi är med och jobbar med funktioner, då är det lite skillnad på om man har step over eller step into. Men för tillfället så funkar de nästan likadant. Och sen har vi också resume. Då avslutar man debuggläget och så exekverar man den som om det vore play-knappen igen. Men vi använder step into för att det ändå går en rad åt gången. Så här. Så här ser vi de här, här ser vi massa konstiga krumelurer. Och detta är tack vare att vi har aktiverat heap i vyn här. Så det blir lite svårare att se. Men vi får en lite mer detaljerad vy av hur saker sparas i minnet när vi kör koden. Så oftast är inte det intressant, men någon gång kan man vara lite mer intresserad av okej, hur exakt sparas detta minnet. Så då kan man aktivera den. Men det vill vi inte nu, så nu tar jag väck den. Och här kan vi med se om vi kör en till. Så här har jag skapat en variabel som heter correct value. Den kan vi se här att den finns i minnet. Och så kan vi se att värdet som finns sparat i minnet, den finns på den här minnesplatsen. Vilket vi kan hitta här nere i heapen.
Så då ser vi att det slutar på 0 F0. Så då är det denna. Så då ser vi att variablen correct value har värdet 1 i minnet. Men om vi stänger hypen, då ser vi att numera så står ettan där direkt. Vi slipper de här långa siffror och bokstavskombinationerna. Så därför är det enklare om man inte har hypen. Så då ser vi med, skapade vi en till variabel. Så exekverar vi den raden. Här kan vi också se vilken ordning en rad exekveras. Så den började med att så här. Inte värdera utan utföra denna delen av koden. Så då tar jag fram okay, vilket värde finns sparat i den variabeln. Och sen gör den någonting. Går den in. Så här ser vi då att den börjar med att exekvera om höger om lika med tecknet, höger om det. Och då har vi ett input-anrop. Och så då gick den in, okej, först måste vi spara den här strängen i minnet som vi skapat, det här värdet. Sen anropas input-funktionen. Så då ser vi att då fick vi upp frågan här nere igen. Så då skriver vi in någonting, 27. Ja, och jag klickar fel. Ja, sak samma. Så istället blir det att jag inte skriver in någonting. Så då skriver vi user guess. Och då ska jag om det till ett heltal. Och då får vi ett fel. Så här får vi då upp assistant. Då kan vi se vilken rad vi fick felet på. Ibland finns det förslag på hur man kan lösa de här felen. Vilket inte fanns här. Man kan också då se felet här nere. Hon avslutades hela körningen av programmet. Så nu funkar inte dessa knappar längre. För den avbröt programmet. Så vi vill börja igen. Och så fick vi felet här nere. Allt gick ju bara här. Tills vi kommer att skriva in fel saker. Så då kan vi klicka dubbelklicka här. Så då sätter vi en breakpoint. Och om vi då klickar på debug-krypet igen. Då körs all koden ovanför som vanligt. Tills den kommer till en rad med en sån här breakpoint. Så nu slipper vi stiga igenom dessa raderna utan kan då gå direkt till denna raden. Och då vill vi ju exekvera den. Så då gör vi inputen. Och här skriver vi då in 7. Och då får vi tillbaka den. Och nu kan vi göra om det till ett heltal. Och då får vi inte ett fel här. Utan vi då kan gå vidare i koden. Och sen så kan vi då se i vilken ordning koden exekveras. Och det är bra, för ibland kanske vi skriver kod som vi inte riktigt förstår. Vi bara, men vi typ testar och slänger ihop det här. Och det kan man göra då. Och så kanske det funkar, eller så funkar det inte. Men då vill man se, okej, okay, exakt vad är den här koden gör? Vad är det som händer? Vilken ordning kommer den här koden exekveras? Och då startar man sådana här debugger och så stiger man igenom koden. För att då hänger man, okej, okay, när vi gör detta, då sker det här. Och då får vi ut det här värdet. Och sen går koden hit och då gör vi det här. Så det är det till för. Och ibland skriver vi kod som vi tror funkar, men sen så får vi inte resultatet vi vill ha. Så då blir det med att, ja, varför får jag det här värdet istället för ett annat värde som jag förväntar mig? Så då kan vi med, starta debuggen, gå igenom koden, så ser vi var någonstans i koden slutar den producera värdet vi förväntar oss. Och då kan vi utgå från det stället och börja då felsöka och komma på en bättre lösning. Så nu kanske vi då har, vi lyckades ta oss förbi felet här. Vi kraschar inte längre, då var det bara då. Vi skrev in fel värde. Så om vi inte vill debugga längre utan nu vill vi exekvera all kod som vanligt. Då kan vi klicka på resume och då återupptar den. Då lämnar den debuggläget och exekverar då resten av koden. Så gör den det. Så en breakpoint, bara dubbelklicka på den där. Så nu är det ingen och så körs det som vanligt. Och det var en liten snabb introduktion till Tony. Hejdå!